Elin, jag undrar vad du ser för framtidshopp just nu för den svenska mjölknäringen. Vad behöver göras? Jag tror ju att, alltså, med risk för att låta väldigt negativ, så tror jag att allt det här som har sagts idag här är 10 år för sent. Den här livsmedelsstrategin, det är jättepositivt att den har kommit, men för mig är det bara fina ord på ett blankt papper än så länge. Så att det är, man vill verkligen se att den går från handling till ord. Eller vad säger man? Ord till handling. Så att det inte bara blir liksom prat av allt det här. Och sen att det måste till mycket, mycket mer politisk vilja. Allt det här är politiskt. Ja, väldigt, väldigt mycket. Om du ser på politik och marknad, finns det några orosmoln som du ser framför dig? Men risken, liksom, det här har tagit 2 år nästan för de har tagit fram den här livsmedelsstrategin. Innan de har gått liksom, att ha kommit fram till punkter att vi kommer märka av de här skillnaderna. Hur många av oss har försvunnit då? Om man pratar om liksom, att det här ska vara klart 2030, det är om 13 år. Och liksom, 13 år hinner hända fruktansvärt mycket. Gör det. Kommer du själv att vara verksam som mjölkbonde, tror du, om 5 år? Och kanske 5 år, men om 10 år tror jag inte att jag är kvar. Det tror jag inte. Vad beror det på? Jag är liten idag och jag vill inte bygga och satsa x miljoner egentligen särskilt. Utan jag vill fortsätta driva gården som jag driver idag. Jag vill vara liten. Jag vill vara. Och jag tror att så länge inte vi får betalt liksom och bättre konkurrensvillkor, då är inte lösningen att bygga och satsa. Nu under mjölkens dag var det många som pekar på det här med byråkrati, att man kan underlätta för bonden på något vis genom att ge myndigheterna nya instruktioner. Hur mycket skulle det betyda, tror du? Alltså det skulle ju underlätta om det var mindre krångel för oss. Vi har ju ett otroligt regelverk med allt vad det innebär som vi måste rätta oss efter. Så att det är klart att det är välkommet om det skulle bli några lättare, liksom lättnader där. Absolut. Men att allting, det är så svårt. Allt sånt här tar sån tid att få igenom. Om jag får ett åläggande eller om jag har en kontroll, så får jag datum och klockslag nästan när det ska vara åtgärdat. Och inte det är åtgärdat, då liksom kan jag åka dit på vissa saker. Medan sådana här beslut, det kan hålla på år innan det händer något. Så tar det ytterligare år innan det går igenom och att man ser någon konsekvens av det.